Hej och välkommen discgolfvänner till Nationella Touren 2021 deltävling 1 från Mora och Mora discgolfpark. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Henrik Nordberg. Ja. Och vi öppnar med en nyhet. Jajamensan, Heatland Open som spelas i sommar. Vet ju de flesta vid det här laget är också gästas av Philo. Och dagarna innan tävling där så kommer Philo erbjuda clinics på 6 olika ställen. Järva, Eskilstuna, Örebro, Karlstad och 2 även i Filipstad. Ja, någonting ser fram emot. Jajamän. Och här har vi spelarna vi ska följa. Henrik Hagman, Kalle Tegenfeldt, Martin Gustafsson och Max Rejitnik. Jajamän. 4 bra spelare. Det ska bli oerhört spännande att se vad de hittar på under den här rundan. Mm. Hål 1, par 3, 96 meter. Jajamensan. De spelar ju på då den röda korgplaceringen här och det hålet svänger svagt höger från 10 hela vägen bort till korg. Ja. Och det var ju lite så att det sluttade ordentligt både bakom och till höger. Ja, men precis. Alltså bakom korg och höger om korgen är det ju en rejäl brant nerför. Om man dessutom går allt för rakt och kastar lite för långt så kan man ju disken singla ner OB. Så det är... Här är det ju, gäller det verkligen att inte gå för långt. Nej, distans. Koll. Här har vi då tvåfaldiga svenska mästaren Henrik Hagman. Som slänger fram en forehand. Får fram den där någonstans till cirkelns kant, skulle jag gissa. Mm. Det här är Kalle Tegenfeldt. Mm. Han kommer att kasta backen med putter, ser vi här. Mm. Ger den där höjden och hoppas på att den ska hålla sin vinkel nu hela vägen framåt korg. Stålar ut lite grann. Precis. Där. Han, ja du. Inte riktigt ända fram. Den där rullar väl OB, va? Jag tror det. Ja. Här har vi Max. Jajamän, vår svensk-kanadensiska vän. Ja. Hemmahörandes i Örebro. Mm. En forehand. Ja. Oj, vad synd. Den såg ju så oerhört bra ut den där. Ja. Mitten av fairway så tog det stopp. Mm. Det här är Martin Gustafsson. Japp. Han går också för en forehand. Lågt. Skickar den lågt men får bra fart på den framåt. Får med sig en ordentlig skip. Mm. Sigurd hamnar lite kort ändå. Lite kort. Han är nog, jag tror han kikar på en putt och liknande som Hagman där. Mm. Ja, lite längre faktiskt. Men däremot, ja, där fick man ju en skymt av att det börjar på att slutta bakom korgen då. Jaha. Max här då, han har ju en bra bit kvar till korgen. Det är nog säkert 20 meter i alla fall. 25. Ja. Får inte över den där riktigt som han har tänkt sig. Nej. Hamnar, ser ut som att hamnar en duktig bit från korg faktiskt. Ja. Kalle då från sitt OB. Ja. Lägger upp den under korg. Parkerar. Jajamän, har då kastat 3. Ja. Och här eftersom har vi, man pliktar då. Ja, Henrik. Mm. Knästående. Ja, han kommer ner mer i höjd som med korgen. Bara lägger fram. Ja. Enkelt spelat. Mm. Martin lägger också bara fram där. Mm. Och de spelar snabbt. Då är det här Max för par nu då. Mm. Mm, sitt. Ja då. Den stannar där. Men ja, paret är bortom räddning i alla fall, tyvärr. Mm. Henrik får med sig paret dock. Ja. Max ska då hålla ut för bogen här. Ja, det var en spännande bana det här tyckte jag. Ja, ja, jag gillar verkligen den här banan. Den, jag fick chansen att provspela den kvällen innan tävlingen då. Och, den imponerade på mig. Väldigt kul bana. Så ni som inte har spelat den tycker jag absolut ska leta upp till Mora. Och, eller ner till Mora för den delen. Ja, precis. Beroende på vart man bor. Och köra denna superfina bana. Martin håller ut sitt par. Mm. Och Kalle har då också en liten tap-in för sin bogey då. Där. Ja. Efter att ha gått OB. Mm. Ja. Ja, första hålet avklarat och det bjöds på 2 bogeys och 2 par. Ja. Många, många hål kvar.
Ja, tävlingen spelas över tre runder, så de, Kalle och Max har ju chansen att frisera sina siffror, om vi säger så. Även Henrik och Martin. Hål 2, par 3, 101 meter. Ja, precis. Ganska så rakt får man väl lov att säga att det här hålet är. Spelas ju tillbaka inte mot 10 på hål 1. Precis, och det hålet avslutas ju i en sån här ganska, vad ska vi säga, något öppen yta, men ja, det är ändå liksom en hel del trän där trots detta då. Ja, man ska ju träffa linjen helt enkelt. Ja. Och det är inte alltid det lättaste. Nej, det står dessutom ett träd väldigt tidigt här som är lite smålurigt faktiskt. Jag vet inte hur pass tydligt det framgår från kamerabilderna här, men ja, där har vi det till vänster, den där tallen där som Martin smiter förbi precis. Alltså det där trädet gör linjen lite mer tvingande, om vi säger så. Ja. Så är det. Man måste gå till höger. Ja. Det var Martin som kom lite kort. Ja. Jag tror Henrik Stis såg ut att ligga hyfsat pinhigh, men driftade ut höger då lite grann då. Mm. Kalle då får iväg den här bra, men ja, såg lite missnöjd. Ja, den faller av mycket vänster där. Och tar också stopp på ett träd, men jag tror han har en helt okej spelväg fram trots detta då. Mm. Max, han går forehand igen här. Får ut den där. Oj, oj, oj. Den törnar lite mycket och går i ett träd där. Hade den... Mycket träd för honom. Ja. Mycket, mycket. Det var andra trädet. Men två av två. Två av två, ja. Så precis. Det är mycket. Det är mycket. Annars, han har ju... sett ut att ha haft ganska fina linjer på bägge kasten. Ja, ja, det, han har ju haft marginalen emot sig lite grann här på de två inledande hålen, så är det ju. Men det vet man väl om man har spelat discgolf, att det med trä, det är i vägen. Ja, speciellt på en skogsbana, för det här får man ju ändå beteckna Mora vara en renodlad skogsbana då. Ja. Och då är det ju träden väldigt mycket i spel hela tiden då. Det är lite häftigt, den ligger Mora skidstadion. Mm. Och det märkte vi lite. Ja, det är otroligt kuperat här. Ja, alltså. Ja, så det, den som skaver runt på Mora discgolfpark en hel sommar, den kommer vara i bra form alltså. Mm. För det är... Det är upp och ner. Ja, tuffa varv alltså. Ja, även det här är ju pro-layouten. Även om de bygger eller ändrar om till det vanliga så är det tufft. Ja, ja, ja. Ja, oja, oja. Så här har vi Henrik för birdie. Mm. Han ligger bra till. Ja, det gör han verkligen. Jajamensan. Yeah. Ja, då är han nere på minus ett nu då. Han får med sin G-slow på det där också. Jajamensan. Distinkt och bra. Sitter där precis. Snyggt. På strong side. Mm-hmm. Eller pro side, om man så vill. Mm, jättefin putt från Martin också. Mm. Rädda par. För par, ja. Yeah. Max för par. Yeah. Och Kalle också för par. Ja. Mm. Ja, det är tidigt i tävlingen så att det här med resultaten är väl inte... Svårt att dra några slutsatser av det. Precis, här. Precis, jag tänkte två hål in. Vi behöver se lite mer. Vi behöver se lite mer. Ja, ja. Men det kommer vi få garanterat. Absolut. Det kommer några imponerande hål här framöver. Mm. Här har vi hål 3, 84 meter, par 3. Det är ju ett rent hajserhål. Hålet svänger vänster då. Här går det ju att nå, man har ju en hel del, tänker jag, alternativ då. Jag gissar att de här gossarna kastar putter eller mid då. Mm. Men... Ganska tajt. Ja, det är hyfsat tajt är det ju. Som du säger, det är ändå lite linjer som ska hittas. Men ja, det är rena linjer på den här banan i alla fall. Det är det. Ja. Och sen i och med att det är i princip helt renodlad tallskog, så man har inte de här låga grenarna, utan grenverket på de här tallarna är ju liksom en 10 meter upp i luften. Ja, så ja. Man har höjden att spela med här också då. Mm. Henrik var det som började och fick fram disken riktigt bra. Jajamensan. Såg väldigt bra ut. Här har vi Martin då. Jag tror han kastar mid, men kan inte svära på det.
få fram den långt, alldeles för långt till och med. Vänster på. Ja, han går nog förbi korv med den närmare 10 meter ska jag gissa faktiskt. Ser bra ut. Det här ser väldigt bra ut. Oj. Men här ser jag det trädet, det var lite otur. Och vi ser att det slutar ju svagt nerför efter korg där. Och då är det där en disk som kommer med lite fart och får en liten så studs där. Då sticker den iväg. Då blir det snabbt extra metrar. Ja, max har vi här. Gick riktigt tajt mot vänsterlinjen. Det är hans tredje träträff. Från driven. Ja. Det är jobbigt att behöva jaga par. Ja. Forehanda fram en taktik här. En till träff. Ja. Och nu har han långt till korgen. Det här är nog minst 15 meter skulle jag säga. Ja. Ja, precis. Lägger fram där. Martin då. Tittar på det här läget efter sin drive. Som gick lite långt. Är väl något slags bid där, men... Ja, det var ju svårt att se. Han ja. Ju, från kameravinkeln så hade han ju nästan... Det var inte mycket att gå på. Ja, ganska stängt där är det ju. Ja. Kalle då. Nej. Oh, det är nära. Mm-hmm. Väldigt nära. Men ja, inte tillräckligt nära tyvärr då. Här har vi Martin för att få med sig paret. Ja, sitter högt, han. Men går ändå i. Jag landar i... I korg. Och Henrik här för birdien. Ja. Och då fick vi också kvittot på hur pass bra hans drive faktiskt var. Han låg nog inte mer än 3-4 meter från korg där. Nej. Max. Max Bogey. Ja. Och Kalle då. Par. Ja. Visar sig att Henrik här 2 under. Efter 3 spelade hål. Det är en bra utdelning. Ja. Nästan perfect round efter 3 hål. Ja, men inte riktigt. Inte riktigt. Hål 4, par 3, 120 meter spikrakt. Precis. Och det är ju som sagt då den röda korvplaceringen vi ska hålla lite extra koll på. Och det blir ju riktigt tajt där 90 meter framåt. Ja, någonstans. Det blir det. 90-100 någonstans. Precis. Och sen öppnar det upp sig. Sen öppnar det upp. Det är väldigt luftigt runt korgen här. Men strax innan korgen är det ju som en liten port man ska ta sig igenom mer eller mindre. Och Henrik han hade nog tänkt sig att flippa upp den där. Kasta den ett rent så hyzerflippkast. Men disken håller sig stabil. Eller om det möjligen är ett lite tidigt släpp där då. Martin. Han får till den där flippen. Väldigt bra. Lite lågt. Hade han letar sig fram i alla fall. Ja, absolut. Hade till han... öppningen där. Ja. Hade han hållit den där en meter högre, då hade den nog varit under korg tror jag faktiskt. För linjen, den var perfekt alltså. Fick vi se den igen. Då Kalle. Jag tror det är en destroyer han håller där. Får inte över den där riktigt utan den håller sin hyzer där då. Precis, driftar lite vänster. Ja. Och där stod det ett träd. Ja, det råkar visst göra där. Ja. Så har vi Max på tur här. Djupt andetag. Kommer den där över då? Ja, det gör den. Oj, kommer den tillbaka sen då? Oj, vilket tryck han hade där. Ja, han är långt förbi. Det. Hur långt förbi korgen? Ja, inte superlångt, men det undrar vad han har i vägen där. Ja, jag tror det är nog en 8 minst till korg därifrån. Absolut, men med icke-skymd sikt så är det skillnad. Ja, självklart. Självklart. Nu får vi se. Spännande. Vi ser Henrik, vad han siktar på.
Han tänker sig nog en hög Anheuser som ska gå. Ja, titta där, ja. Okej. Nu ska vi se här. Ben ska ju då flexa tillbaka och förhoppningsvis gå rakt ner i backen. Gå lite långt där. Ja, gå lite långt där alltså. Det gör han. Bra tänkt. Verkligen, det var bara lite för mycket krut bakom den där disken där då. Ja. Och här har vi Kalle. Ser ut som han har hamnat i utegymmet. Ja, det ligger faktiskt ett utegym precis där i krokarna. Ja, till vänster där. Ja. Vi ser några bildäck där på backen. Det är väl en liten del av det där att skutta runt på. Oj. Träffar tidigt. Träff. Ja. Ja, då har ju han ett väldigt tufft läge kvar, för det är ju fortfarande nog säkert en 25 meter kvar till korgen därifrån. Kanske till och med lite mer än så. Lite längre därifrån. Ja, det är nog 30 säkert då. Jag tror att det är cirka 90 fram till den här öppningen. Ja, okej, just det. Ja, då har han ju 35 kanske till och med. Ja, någonstans. 30-35 som du sa. Hur som helst, han... Ja då, gå fram en fin. Ja då. Och kommer ju ha en helt ren putt också. Ja. Det här är en bra bit. Det här är ju då efter Martins drive. Oj, vilket bra tryck han får på den där. Och han gick före. Ja, det gjorde han. Någonstans i kroken av Kalles disk där då. Och det här är Henriks... tredje. Försök för att få med sig paret härifrån då. Och det är inte alldeles lätt det här. Nej. Även för en tvåfaldig svensk mästare. Var det han som vann individuell SM i Örebro? Ja, då tog han sin första SM. Okay. Plakett. Och sen året efter i Västervik. Bra försök, men kedja ut. Ja. Här har vi Max. Det ser ju inte helt dumt ut. Nej. Jag tänker på grejer i vägen. Det är någon liten tall som spökar lite framför honom där såklart. Men, och det kan ju störa till det också. Ja, vi ser det när han liksom känner på kastet där att hans hand går i någon liten kvist där varje gång. Där. Ja, det gör han där. Ja. Nu såg jag ju. Oj, vad synd. En tum till. Ja. En tum högre. Ja, det är trist för han såklart. Men paret ser ut att vara mer eller mindre garanterat i alla fall då. Ja, han har gjort varannan fram till det här hålet. Varannan bogey, varannan par. Ja. Så vill jag komma in på rätt spår. Ja, där städar av. Gossarna klara med detta hål då. Och vi ser att Henrik efter sin bogey nu befinner sig på ett under par. Kalle plussar på ett till där tyvärr efter sin bogey. Martin håller sig stabil kvar på par. Max gör par men är fortsatt kvar på plus två. Ja, hål 5, par 3, 96 meter. Hålet spelas lite svagt uppför och svänger av ordentligt åt vänster. Och det luriga här är ju att det är en OB-linje precis bakom korg. 2-3 meter bara. Ja, så en skip här, den seglar obenhörligen ut OB då. Så, ja, det här är inte så klurigt. Och vi får se här nu då. Ja, den där skippen tar ju... lite rätt riktning så att säga och stannar dessutom på ett träd. 6 meter. Ja. Ja, fint. Absolut. Så Max. Oj. I trä igen. Tidigt trä igen, ja. Går en väldigt snäv linje där. Det såg ut som man kände det direkt ur handen också. Ja, det var nog ett tidigt släpp där tyvärr. Ja. Så har vi Henrik. Ja, precis. Kan tillägga att det, även om man har så mycket kläder på sig, det var varmt. Ja, det var fruktansvärt varmt. Det var väldigt varmt. Ja, vi var ordentligt stekta allihopa när vi kom hem. När jag frågade Henrik, tyckte du inte det var varmt? Då sa han, det är för sent. Ja,
Det var dyngsurt allt redan. Antagligen så där så var dumt att ta av sig. Ja. Det var en fin dag. Ja, det var fantastiska förhållanden. Varmt och skönt och knappt någon vind heller. Så det var rättvisa förhållanden kan man väl säga. Ja. Kalle kastar Destroyer här på lite hyzer. Får med sig en... Oj, oj, oj. Väldigt bra skip får man väl säga. Lägger den snudd på underkorg där. Oh. Väldigt tjusigt. Så har vi Max här då. Fortsätter jagar. Ja. Kastar putter här. Mm-hmm. Och det gör han jättebra. Stanna. Väldigt bra. Oh. Och där ser ni då hur nära OB-linjen är då. Från korgen då. Och den är Max... Det är väl i princip det där lilla OB-repet som sätter topp för hans disk där. Det är väldigt, väldigt nära att den går ut. Henrik då. Kan han hänga dit en sån här lång putt, tro? Inte riktigt. Nej. Där studsar catchcam till. Mm. Och här är Max för paret. Jajamensan. Bra putt. Mm. Ja, det är viktigt att komma igång. Mm. Det här är Martin för birdie. Jajamensan. Han darrar inte på manschetten. Mycket bra putt. Henrik för par. Mm. Kalle kan tappa i sin birdie där. Väldigt snyggt. Ja, bra spelat. Mm. Tajtar till det. Oh. Lite grann i alla fall. Henrik och Martin ligger nu på ett under. Mm. Kalle då, ett över. Och Max fortsatt på två över. Stämmer. Ja. Hål 6, par 472 meter. Det här var coolt. Ja, det är... Mitt favorithål från banan. Både att se på när andra spelar men att även spela själv. Det är 172 meter ner till korgen. Om man spelar från en rejäl höjd. Ja, det är, jag vet inte riktigt vad höjdskillnaden kan vara men det är ju några meter i alla fall. Ja, absolut. Och det som är speciellt är ju att det är ett OB-område en bit före korgen då. Mm-hmm. Och du måste nog fläska ut en disken 150 skulle jag gissa någonstans för att gå över OB-området. Ja, eller så gör man som Martin där och spelar kort då. Mm, och lägger framför OB-området. Precis. Men hur djupt? Var det 20 meter kanske, OB-området? Ja, någonting sånt. Ja. Så det gäller alltså att komma fram. Ja. Där man ska ligga någonstans vid vägen eller... 130 meter. Eller nere vid korg. Mm. Det är liksom... 130 meter för att komma safe. Inom. Ja, precis. Ja, något sånt borde det bli va? Och jag själv gick ju såklart OB på första kastet jag kastade här. Men då diskade jag ner och kastade en mid istället och låg lagom kort istället. Så. Mm. Men här tror jag inte det är tal om att diska ner i alla fall. Nej. Utan här är det full power. Jag klarar OB-området i alla fall. Det är bra. Borde ha gjort det, ja. Borde ha gjort det i alla fall, ja. Henrik, han kastar långt. Och högt. Den får inte bli för stabil och börja på att surfa ut långt i skogen. Där. Mm. Ja. Men han klarar OB-et i alla fall. Han är gott och väl förbi där. Mm. Han är nog inte långt under några pinhaj faktiskt. Men är ju ordentligt off-linjen vänster då. Mm. Men hålet är ju en par fyra. Så en birdie känns ju inte orimlig för hans del därifrån då. Och här har vi Kalle som har en bra bit och ser inte disken riktigt. Nej, men jag tror den där också jobbar sig över OB-området med lite marginal, även om den inte är jättestor kanske. Här har vi Martin då. Som väl därifrån hans läge har någonstans 60 meter kanske till korgen ska jag gissa. Fin linje fram. Ja. Ser ut att kasta hyzer med någon stabil putter. Ja, bra. Och det ser ju helt okej ut. Han ligger väl en halv meter från pinnen ungefär. Mm. Och här ser vi att Max gick OB. Han kastar nu från drop zone.
Det här är alltså Max tredje kast då, eftersom han åker på en plikt lite oturligt där. Ja. Men det är öppet fram till korgen härifrån. Ja, där är det. Ja, jättefint kast. Också den där en stabil putter som kastar fram på Heiser. Mm. Ja, nu var inte jag med riktigt. Det kom en disk. Ja, det var nog Kalle som kastade fram först där. Och sen så har vi Henrik som är strax framför Kalle då. Ja, de här har ju inte vi filmat förut. Jag vet inte hur mycket de har blivit filmade, men de spelade väldigt snabbt. Ja, så det här, ja, det här är ju rutinerade spelare som har att spela. Men jag menar bara att för oss som filmade att det kommer i position var inte alltid helt lätt. Nej, och det har ju också lite att göra med kanske, vad ska vi säga, banans geografi. Den är ju tuff och det är upp och ner. Och ja, samt att spelarna kör. De håller tempo, ja, det gör de. Men det vart bättre, runda efter runda. Ja, absolut. Så att, ja, hål 6 enligt mig banans, är det banans coolaste hål? Ja, ja, absolut, absolut. Och vi bjöds på 2 birdies och 2 par. Och det var ju Henrik och Martin följs åt. Två under. Kalle och Max står kvar på tidigare resultat. Hål 7, par 3, 83 meter. Stämmer bra. Och här är det smalt. Ja. Och mycket träd och grejer. Och OB bakom korg. OB bakom korg, ja, precis. Mm. Ja, det var tajt och snävt. Ja. Med OB-linjerna menar jag. Visst är det där. Men det är bra. Då måste de ju börja tänka lite grann. Absolut. Absolut. Hålet spelas ju dock rejält uppför här också som vi ser. Jag tror jag kanske råkar säga att det spelas nerför. Men det är uppför hur som helst. Mm. Men det gör ju också att de kan trycka på. Ja. För det finns ett backstop. Man den kan ju egentligen bara smälla in den rakt i den där slänten om man vill. Ja. Och det var faktiskt ganska många spelare vi såg spelare här med riktigt vassa diskar. Trots att hålet är rätt kort. Men då bara köttar de in den liksom i slänten där. Ja, ja. Och det gjorde att det är en slänt och sluttar upp och gör att disken stannar. Ja. Men däremot om man tar en vass disk och gasar på för fullt och den går för högt. Då blir det ju jobbigt. För då är det en OB ögonblickligen då. Mm. Vilket vi väl ser hända här. Det där är det OB, va? Jag tror det. Ja. Tyvärr. För OB-linjen är ruskigt nära korgen. Ja, den är ju, exakt, den är jättenära. Kalle. Det här ser ju bra ut. Och missar trädet. Ja då. Ja då. Han, det är inte en jättefarlig putt, men däremot är det ganska brant upp för där då. Ja. Där kunde man stretcha vaderna. Ja. Och här har vi då Max. Han ser ut att kasta. Vad håller han i? Kan det vara en MD4 där? Oj. Ja, träd igen. Lite symptomatiskt för honom. Ja, det har varit mycket tidiga träffar för Max alltså. Tyvärr, det var som du sa innan här. Jaga par. Det, han måste, måste vara jobbigt. Ja, han har fastnat lite i den trallen nu. Så jag hoppas han kan bryta det här mönstret nu under rundan. Hitta lite flyt. Ja. Det är tur att han är en bra scramble-spelare i alla fall. Och hitta fram till korg. Ja, absolut. För här är det ju lite... Oj. Han var i den vägen. Jag trodde han slog mer till vänster. Och träffar träd. Den där träffen ska han däremot vara väldigt glad för. För hade han inte varit på det där, då hade han varit OB. Ja, och här ser man hur brant det är. Ja. Titta. Snyggt. Bra puttar. Mm. En birdie på Martin. Mm. Martin spelar bra alltså. Ja, då var OB det där. Han var kanske inte där då. Nej, för då hade han ju förmodligen... Oh. Oj, kul att inte rullade iväg. Oj, den där hade kunnat rulla långt. Oh, ja. Ja, där hade han lite flyt. Ja, titta. Snyggt. Kalle hänger dit en enkel birdie också. Väldigt snyggt. Mm. Kalle jobbar sig i fatt. Ja. Som sagt var, det är många hål kvar att spela härifrån. Oh, ja. Max, det här är för att få med sig paret.
Ja, han får jobba. Ja, för det här är ju ett startfält med ganska många kapabla spelare, så ja, kan man väl säga. Så det, att, man säga. Det behöver ticka på minussidan. Nej, men precis. Mm. Det är ju inte kul att hamna efter. Nej. Två birdies, det är Kalle och Martin. Kalle nu på par, kommer tillbaks. Och Martin är ensam ledning i den här gruppen, 3 under i alla fall. Mm. Och Henrik 2 under och Max 2 över. Jajamensan. Ja. Hål 8, par 4, 169 meter. Det här är också till ett schysst hål. Ja, det är coolt. Det är det. Men en hel del OB spel också. Och hålet spelas ju rejält ut för. Mm. Och går man långt här på första kastet, då är OB:n, ja, den är precis där alltså. Ja. Så det gäller att ha det. Det var ju väldigt många som kastade forehand. Och stabila drivers är ju det som gör sig bäst här då. Se Martin här, avkonstigt, komma fint. Tight mot. Ja, men han ligger bra, ja, där. Han ligger bra, han var inte tight alls. Det var till med som gick lite till höger. Mm. Där såg vi också en mandopil skymta lite längre fram. Det är en stor stolpe som man måste gå vänster om också. På andra kastet då. Ja. Och Kalle går för en Anheuser. Den där får han ner väldigt bra. Ja. Så han motbevisade att det inte behöver bara kastas stabila drivers på forehand. Det går att kasta putter på backhand också. Mm-hmm. Ja, det gjorde han jättebra. Ja. Det ser väldigt bra ut. Ja, titta, tvärstopp där. Och han får ju fram den där en bit, så han har ju en väldigt öppen och fin linje till korgen där nu då. Vi ser Max. Så man får fart på forehanden. Mm. Det är ett kast han har jobbat väldigt mycket på sista säsongen här nu och har ju... Bra tryck, va? Ja, ja, han har en ruskigt fin forehand alltså. Och bra tryck är det, för den är väl OB där, va? Det ser ut som det. Mm. Ska vi se vad spotten säger. En röd och en grön. Vad kommer han att hålla upp? Vad spännande. Det fick vi inte veta. Det har varit en cliffhanger. Nej, men så. Men vi lär nog bli varse där snart ändå. Ja. Ja, då är det Martin här då. Ja, han klarar det där mandot i öran, men har ju en bra bit kvar till korg. Mm. Han landar strax vid den där berömda Vasaloppstunneln, tror jag. För det är väl den de kör igenom. Jag är lite osäker på om de åker här genom skidstaden. Jag tycker de sa det för att gå i mål. Gör det. Ja, det vet vi inte riktigt. Nej. Jag tyckte Tedin berättade att de gjorde det, men jag låter det väl vara osagt. Ja. Max i alla fall. Oj, vad... Ja, du. Hitta. Det var hans andra kast, förhoppningsvis. Ja. Om det inte var OB då, såklart. Risken är väl tyvärr ganska stor att det var OB. Mm-hmm. Även Henrik står och tittar på en forehand där som andra kast nu. Och kommer att kasta den standstill. Fräser på. Ja, det får man ju lov att säga om Henrik Hagman. Alltså, hans teknik när det kommer till att kasta standstill, den är ju grym alltså. Det är fint. Ja. Han har ruskig distans i sina standstillkast alltså. Ser bra ut från Kalle. Ja, titta vilket fint kast. Oj, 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 oj. Han och den där putten, de är ju bra polare, det märks alltså. Så kan man uttrycka det också. Ja, de kommer bra överens. Oj, nära. Det var synd. Bra försök. Bra, väldigt bra bid där. Ja. Sen har vi Max då. Ska vi se. Ja, det är duktiga höjdskillnader i alla fall. Mm. Men han försöker ju arbeta bort de där höjdskillnaderna så mycket som möjligt genom att gå ner på knä då. Ja. Det gör han bra också. Ja.
Och det där var ju då för paret tyvärr eftersom han var OB. Ja. Ja. Lite oturligt. Mm. Ska vi se vad som händer här. Ja, lite osäkra kanske på vem det som ska köra, men jag tror... Ja, Kalle som skulle köra. Ja. Och det här är för birdie. Ja. Och det är putter han löser det här hålet med. Det är snyggt. Medan till exempel då Henrik Hagman kastar driver och sen puttar in med putter såklart. Då. Så att det är olika sätt att spela hålet. Mm. Man ska ta den disk som känns bäst. Ja, så... Det är ju ett bra generaltips kan man säga. Ja, faktiskt. Par på Martin. Mm. Mm. Ja, det händer lite saker i alla fall. Henrik och Kalle birdie. Och det är Henrik nu ligger 3 under samma som Martin. Ja. Max är tyvärr kvar på sina 2 över. Och vi har kommit fram till sista hålet här på front 9. Hål 9, par 3, 82 meter. Yes. Med ett litet OB-område strax innan korg. Ja. Och det OB-området är också en rejäl, vad ska vi säga, brant upp för i det här. Det ser ju ut som ett sandtag det här. Ja, just det. Nu är jag med. Går man kort där, då får man ju kasta ner ifrån då. Men Kalle, han jobbar sig över det där. Precis. Det skulle vara intressant att veta hur högt upp det är. Det där. Ja, det är nog en 4-5 meter i alla fall. Det tror jag 4 borde vara åtminstone. Ja, det ser jättehögt ut. Men, de här har ju armar. Oh ja. Och här ser vi då Henrik som går den där höga hajsen. Smäller ner den. Väldigt nära korg. Får med sig lite skip. Men den är inte så farligt lång den där. Och Henrik är grym på att putta. Så att bra häng på birdien där. Ja. Och här har vi Martin. Mm. Ser väl ut. Ja, fairway driver kanske. Den där går ut långt. Men får den precis över trädtopparna där. Och vilket fint stopp. Ja. Då har han till korgen. 3 meter kanske. 2-3 meter. Väldigt bra kast. Max kastar vast. Jag gissar att det är den där höga hajsebomben. Vi kommer att få se även från han. Jajamensan. Men den där tror jag är lite för rakt på kanske. Var dansar den där i vägen? Som gick ner. Ja. Det är ju en slänt där också. Men jag tror att den är safe i alla fall. Den är inte OB. Nej. Men ligger ju inte kanske så där jättekul till däremot då. Lägga fram den för par. Ja. Har jag på ett litet träd där också. Ja, varför inte? Ja, ja. Men herregud, den där putten, den ska han ju hänga dit med förbundna ögon. Så. Precis. Kalle då för en eventuell birdie. Lite högt. Ja. Ja, trist. Han gav nu verkligen chansen, men den är tyvärr lite hög. Det här är Henrik för birdie. Seglar den förbi korg, då är det turen lång. Ja. Ja, titta. Så att den är jättefint. Ja, den är också lite högare. Den är på ribban och smäller till lite grann. En bra tryck. Ja, absolut. Mm. Och där har vi Max. Där par. Par ja. Martin har fortfarande inte fått kasta sitt andra kast för det gör han nu. Ja. Tap in birdie. Snyggt spelat. Ja, front 9 avklarad och vi har på sista hålet då Henrik Hagman birdie. Martin birdie också. 4 under på bägge. Ja, de ökar avståndet lite till där till Kalle och Max då. Kalle är fortfarande under par och Max 2 över. Mm. Vi får se vad back 9 bjuder på. Får vi. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Henrik Nordberg. Vi tackar för oss. Yes, hej. Hej.